skriv utan parentes. Så vi har 8 utanför parentesen, så har vi vi multiplicerar in 8 i adara med 40. Okay. I b vi har ju a utanför parentesen, så vi multiplicerar in också, så har vi ab adara med 2a. I c då har vi 2b utanför parentesen, så vi måste multiplicera in. Så har vi 2b upphöjt till 2, subtraherar med 6b. 2b multiplicerar med 3, eller negativ 3. Nu har vi z. Det här. Då har vi i z, eller om ni vill, så det är z i först, och sen förenklar ni sen. Men jag gör i z enligt bokstavsordning då. Subtraherar med 2 z upphöjt till 2, därför z gånger z är z upphöjt till 2. Samma sak som b gånger b är ju b upphöjt till 2.